Den här genomgången handlar om ringmaskar. Man känner till ungefär 12 000 arter av ringmaskar, varav nästan 700 lever i Sverige. De är vanliga såväl i hav och sötvatten som på land. Ringmaskarna delas in i grupperna daggmaskar, iglar och havsborstmaskar. Om du tittar på en daggmask ser du att den är uppdelad i små delar som kallas segment, som liknar en rad med ringar. Det gör även iglar och havsborstmaskar. Alla dessa djur tillhör alltså gruppen ringmaskar. Kroppen hos ringmaskar är vanligtvis långsträckt. De minsta arterna är mindre än 1 mm långa, medan de största, jättedaggmaskarna, blir nästan 3 meter långa. Ringmaskarna utvecklades under den kambriska explosionen för ungefär 540 miljoner år sedan. Daggmaskar lever i fuktig jord där de gräver gångar. De kan komma upp på markytan när det regnar eller när det är blött av dagg. Därför kallas de daggmaskar. De största daggmaskarna, jättedaggmaskarna, blir nästan 3 meter långa. Daggmaskarna äter löv och andra delar av växter som de drar ner i sina gångar. Det innebär att maskarna tillhör naturens nedbrytare som bidrar till att döda växter blir ny och näringsrik jord. Denna blandas ner i marken när maskarna gräver och rör om i jorden. Daggmaskarnas gångar gör också nytta. De leder ner luft med syre till växternas rötter och till alla djuren som måste kunna andas ner i marken. Daggmaskarna andas, alltså tar upp syre, genom huden. Detta fungerar bara om huden är fuktig. När vädret är torrt eller kallt så kan maskarna tvingas söka skydd långt ner i marken. Daggmaskar är hermafroditer, eller tvåkönade som man också kan säga. De är alltså både hane och hona samtidigt. När två maskar parar sig så byter de spermier och befruktar varandras ägg. Iglar lever som rovdjur eller parasiter i sjöar och bäckar. I tropiska regnskogar finns det också iglar på land. De suger sig fast på bytesdjur med sina båda sugskålar som finns längst fram och längst bak på kroppen. Det finns många arter av iglar i Sverige. En av dessa kan suga blod från människan. Den heter blodigel och är ganska sällsynt. Förr användes blodiglar till att hjälpa sjuka personer. De ansågs kunna bota sjuka människor genom att suga ut dåligt blod. Blodiglar har faktiskt börjat användas på nytt inom sjukvården. När en läkare sytt fast till exempel ett avhugget finger tar det tid innan blodkärlen har vuxit ut och fungerar normalt. Då får patienten lätt problem med blod som samlas på det opererade stället. Iglarna kan hjälpa till med att suga bort detta blod. Havsborstmaskar lever i havet. De finns både i djupa havsbottnar och på grunda stränder. Precis som många andra djur i vatten andas de med gälar. Gälarna liknar ibland små tofsar som sitter på sidorna av kroppen. I gälarna finns det gott om blodkärl som tar upp syre från vattnet. Havsborstmaskarna är viktig mat för fiskar och för många fåglar som lever på stränderna.